Välkomna till Vänersborg. Det här det är andarnas skepp. Det är en del av Vänersborgs 350 års jubileum. 1644 skickade drottning Kristina ut privilegiebreven och Vänersborg blev stad. En annan del i jubileet är att kungaparet finns här för att fira den 6 juni, svenska flaggans dag, nationaldagen 1994. En dag som förenar nya och gamla svenska medborgare. En förening som i dessa dagar kanske är mer viktig än någonsin. Varmt välkomna till vårt nationaldagsfirande i 350-åriga Vänersborg. Det har hunnit hända mycket i Vänersborg genom alla dessa år. Sedan 1877, i 117 år, har vi till exempel haft en skola för hörselskadade i den här staden. Idag kallar vi skolan för Vänerskolan, specialskola för döva och hörselskadade. Nu får vi möta några elever från den skolan. Vänersborg firar 350 år, som ni alla vet. Men vet ni att det också finns en dövskola här? Och den är över 100 år gammal. Och eleverna kommer från olika ställen. Från hela västra Sverige. Ja, nu hoppas vi att de där ballongerna för en hälsning från vår stad långt ut över landet. Tack ska ni ha, alla duktiga ungdomar. Ja, vi har många fler duktiga ungdomar i Vänersborg. Sång och musik är stora verksamheter i vårt Vänersborg. Och vi har också många duktiga ledare för de här verksamheterna. Björn Hård av Segerstad är en av dem. Och han kommer nu att leda Biri Sjöberg gymnasiets kör. Men vän i grönskans rika
Ja, eders majestäter, ärade gäster, kära vänersborgare. Vi här i Vänersborg vill göra 1994 till ett mötenas år. Idag möter vi varandra, många tusen människor, för att gemensamt fira vår nationaldag, svenska flaggans dag. Och att vi i år vill göra det på ett särskilt högtidligt sätt, det har sin grund i att vi i år också firar att Vänersborg har varit stad och mötesplats för människor i 350 år. Vi gläds åt alla de gäster som kommer till oss för att fira jubileum med oss. Och alldeles särskilt gläder det oss att vi på vår nationaldag här får möta vår konung Karl den 16 Gustav och vår älskade drottning Silvia. Det är inte första gången ni gästar vår kommun, men att ni hörsammat inbjudan att komma till oss just den här dagen, det sätter vi ett alldeles särskilt stort värde på. Nu lyssnar vi till en skildring av ett annat möte. Kanske skedde det i skaldens och vårt Vänersborg. Varsågod, Frank Jonsson. Ja, så var det då det där mötet när han, Fridas vän, mötte sin Frida den första gången. Den första gång jag såg dig, det var en sommardag. På förmiddagen då solen lyste klar. Och ängens alla blommor av många hundra slag, det stod och bugande i par vid par. Och vinden drog så saktelig, och nere in vid stranden, där smög en bölja kärleksfull till snäckan ut i sanden. Den första gång jag såg dig, det var en sommardag. Den första gång jag tog dig ut i handen. Den första gång jag såg dig, då glänste sommarskyn så bländande som svanen i sin skrud. Då kom det ifrån skogen, från skogens gröna bryn, liksom ett jubel utav fåglars ljud. Då ljöd en sång från himmelen, så skön som inga flera. Det var den lilla lärkan grå, så svår att observera. Den första gång jag såg dig, då glänste sommarskyn så bländande och grann som aldrig mera. Och därför när jag ser dig, om och i vinterns dag, då drivan ligger glittrande och kall, nog hör jag sommarns vindar och lärkans friska slag och vågens frus i alla fulla fall. Nog tycker jag hur dunig bädd sig gröna växter draga, med blåklint och med klöverblad som älskande behaga. Att sommarsolen skiner på dina anletsdrag, som rodna och som stråla och betaga. Norden är som jag nämnt ett speciellt intresseområde för oss i Vänersborg. Det mest nordiska vi har här, det är Hanne Hjul. Varsågod Hanne Hjul och ge oss ett prov på det.
synes livet var hårt. Nu trækker man bare på skulderen og vender sig glemme som bort. Og søde og sorgfulde tider, da hjertet slog vildt og ungt, og livet enten var sol for gyld eller helt indtil døden tungt. Og skoven var smuk i september, og 20 år var min ven, og lykken var bare en krum drøm, der aldrig blev drømt igen. Går vi över till den direkt fosterländska delen av vårt program. Vår samlade musikkår som består av Stadsmusikkåren, Vargöns musikkår och Missionskyrkans musikkår spelar nu under blågul fana, och därefter kommer Hans Majestät Konungen att hålla sitt högtidstal. Varsågoda. Herr Landshövding,
kära vänersborgare. Det är onekligen en händelserik tid som Vänersborg har bakom sig. Allt sedan stadens brev undertecknades av drottning Kristina år 1644. Från början byggdes Vänersborg som en befäst stad med strategisk placering vid Vänerns södra spets. Idag är residensstaden Vänersborg ett modernt och väl fungerande centrum för en stor och viktig region. Vi hyllar idag en vital och mångfacetterad jubilar och önskar lycka och framgång i fortsättningen. Under de 350 år som Vänersborg innehaft sina stadsrättigheter har Sverige genomgått en genomgripande utveckling. Sverige var år 1644 en stormakt. Det 30-åriga kriget pågick fortfarande. Maktstrukturen både inom riket och i förhållande till andra än länder har förändrats, liksom också kartbilden. Idag har vi att ta ställning till Sveriges roll i ett enat, integrerat Europa. Det är inte enbart Vänersborgs 350-årsjubileum vi firar idag, utan även vår nationaldag. Det är en dag då det är naturligt att samlas kring Sveriges historia. Att sätta sig in i denna inte bara givande för stunden. Det ger också ett nyttigt perspektiv på vår tillvaro. Vi behöver historia, bland annat för att kunna placera in nutiden i ett större sammanhang. 1993, under det så kallade historiska året, togs framgångsrika initiativ framför allt för att väcka barns och ungdomars nyfikenhet på det förgångna. Skolan har nu en angelägen uppgift att fortsätta att stimulera detta viktiga intresse. Idag har vi också anledning att påminna oss de allierades invasion i Normandie som inleddes just denna dag för 50 år sedan och som på ett slutgiltigt sätt bidrog till att Sverige fick behålla sin frihet. Låt oss tänka på alla de som offrade sina liv för att försvara demokrati och andra för oss gemensamma värderingar. Jag har härmed tagit steget över från Vänersborg till det vidare sammanhang. Men allt hör ju ihop. Vi är inte enbart medborgare i vår egen hemkommun, utan också i världssamfundet. Om vi fullföljer vårt ansvar i det lilla samhället, påverkar det i slutändan även det stora. Därför måste vi som enskilda vänersborgare eller stockholmare vårda traditioner, våra medmänniskor, kultur och vår miljö.
Resultatet av ansträngningarna idag blir barns och kommande generationers historia. Vi har ett stort ansvar gentemot dem, men också gentemot våra förfäder, att låta fosterlandet leva vidare på det sätt vi aktar och älskar Sverige. Jag önskar er alla lycka och välgång i framtiden. Tack. Nu följer utdelning av förtjänstplaketter, flaggor och fanor. Förre landshövdingen i vårt län, Göte Frid, och förra landshövdingssekreteraren Ann-Britt Wennberg tilldelas stiftelsen Sveriges nationaldags förtjänstplakett i silver för sina mångåriga och förtjänstfulla insatser för stiftelsen och dess stödfond i Älvsborgs län. Och nu gäller det fanor. Då är det först till Steneby hembygdsförening. Ulricehamnskretsen av Svenska Röda Korset. Som representant för de som nu har fått mottaga olika gåvor säger Johanna Svedung, som ni sett har en plats bland musikerna i den samlade musikkåren, några ord. Varsågod Johanna. Ers kungliga höghet, från alla oss, föreningar, organisationer och enskilda som nu har fått ta emot flaggor, faner och andra gåvor, ber jag att få framföra ett stort och varmt tack. Att ni, kära kung och drottning, idag har gjort oss och våran stad den äran. Det är ett fint minne för oss att vårda ömt. Vi lovar också att förvalta och vårda gåvorna väl. Så än en gång, ett stort och varmt tack. Nu avslutar Hans Majestät Konungen vårt högtidsprogram. Jag föreslår nu att vi alla gemensamt reser på oss och utbringar ett fyrfaldigt leve för Sverige, vårt älskade fosterland. Leve Sverige! Leve det! Hurra!